friska morgon, min sista natten rullat undan. Konstens jag ska gå. Har du gråtit med din Stina? Har du kysst din mor på kinden? Har du dragit ur ditt brännvin som på? Hej då! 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 Är du rädd din lilla snärta? Ska inte draga dig, inte draga dig och för en annan slå. På som morgonstjärn och blinka sig så bultar väl ditt hjärta. Vänd din näsa rätt mot stormen och sjung. Kanske ödeslotten faller dig bland kvinnfolk med bland hajarna i Söderhaven blå. Kanske döden står lurar bakom trasiga koraller. Här hårdhänt men med lik så kom. Hej då! Hej då! Hej då! Kanske sitter du som gammal på en farm i Alabama. Mer än åren siktas långsamt över tidningarna grå. Kanske glömmer du din Stina för en sup i Yokohama. Det är slarvigt men mänskligt så kom. Hej då! Hej då! Tack, vad snälla ni är. Jag har gjort en ny skiva, den finns att köpa här ute också. 30% går direkt till Silvia i Kungahuset. Nu förstår ni, så ska det bli med ett stort, stort